Jag tycker vi drar, vi drar härifrån. Hoppa in i era grejer. Jag har byggt ett hus där nere. Hoppa på. Någon. Kan du höja? Så här, nej. Let's go. Ja. Och så väl, två skott! Slå med, Tobbe! Jag ser dem. Oh my god, varför är det en gurka? Ta! Get that motherfucker! Why are you jumping? Why are you jumping for? What the fuck you got? En till, en till! En till här! En till! En till! Hey! Zonen kommer! Jag kommer ta den här jäveln. Jag tog alltså. Kalle, spring! Hur är det en person? Zonen! Vad kör du igenom på den här? Nej, som är borta! Nej! Nej, det var inte en, det var en staty. Vem körde upp mig? Jag släpp! Boing! Jag till vänster, vänster! Här, här, rakt på ping! Kör! På ping! Jag är down på den. Down? Va? Någon skär mig? Den är på mig! På mig, här! Grabb här! Nej då. Oh my god, det är så cool! Åh, det laggar så fan! Okej, det är helt snabbt. Det är bara en person rätt för mig. Kom igen, boys. Ah! Jag kommer där. Slashar du mig själv? Jag kan dö. Det är ett helt gäng. Zonen. Ja. Vart är zonen? Zonen är här. Jag visste. Nej. Jo, men titta på mappen. Den kommer närmare. Ja. Well, I'm fine, I think. Jag kan inte åka för. I'm fine. Jag tänkte stanna här, okej. Oh my god. Okej, I'm not fine. Jag kommer till dig. Hur ser grått där? Vad är det här? Men det är zonen är grå. Jag kommer dö. Det är möjligt. Tobbe ser mitt ur ryggen. Vad är det sys? Mitten av kartan. Tor, du får det. Klaus. Vart är han? Jesus! Där! Vänta, ja! En grabb till här! Här borta! Vart är ni? Är ni här uppe? Vi ska åka runt! Vart är ni där? Det är bara vi som har kvar, Boop! Är det? Ja! Helvete, och det är folk där! Okej, jag kommer tillbaka till dig. Det är folk där! Jag kommer pulla upp. No worries, I'm pulling up. En var inne i ett hus. Innanför den här kompanen, innanför... Vänster! Jag är smoke här. Jag håller fortfarande på att köra runt på min... Jag kan inte, jag har inte tid. I got time! Men du åker runt! Du kan hila sen! Jag downar! Där är grabb! Pulla upp! Nej, Tobbe! Låg! Hila Tobbe. Visa han till mig. Han downar mig. Tyst! På mig. Jag downar, okej. Nej, det var ingenting, han är här. Han är smokad. Boop. Recoil enormous. Survive. Okej, fler. Japp, he's smokad! Okej, zonen kommer! Kom igen, motherfucker! Kom igen! That's my friend you're trying to kill! Rädda dig själv, Thor! Rädda dig själv! Du kanske kan ta mig, Everybody just stay quiet. What? No! Det där var fan så jävligt.